maten serveras grillad kyckling. Bosse blir nästan glad. Han gillar grillad kyckling. Då berättar Johan. Vet du om en sak, Bosse? Att grillad kyckling, det är en död fågel. Bosse slutar äta. Han visste inte att de åt fågel. Han trodde de åt grillad kyckling. Och Bosse tänker att han borde ta kycklingen med ut i skogen och sätta den i träd där den hör hemma. Bosse har ingen matlust. Han tänker lämna, men han kommer ingenstans. För det är någon som bevakar utgången. Mattanten. Man måste äta upp allt på tallriken, annars får man kvarsittning. Kanske i 80 år. Men Bosse kan inte äta upp den stackars fågeln. Dessutom är han på depphumör. Och nu kommer mattanten. Se upp, Bosse! Ät upp! Ät upp, ät upp, ät upp, ät upp, ät upp! Bosse försöker, men det går inte. Han tycker att han hör fågelkvitter. Bosse blir ledsen. Han börjar grina.